Välkommen till en ny video. Ali har hållit på och brutit upp golvet. Jag har glömt berätta för er att när Ali slipade bagageluckan runt fönstret på insidan så upptäckte han ett hål i golvet. Ali ringde mig precis och sa att vi har ett problem. Rostrelaterat. Det där bådar inte gott. Oj, värsta hålet. Där. Det visste vi. Det visste vi. Och det här. Och sen... jag vet inte vad du tycker om det här. Men jag är lite sugen på att ta bort golvet. Och se vad fan som finns under. Jag kröp ner och tittade. Och i mitten så såg jag faktiskt väldigt fint ut. Det var mest här på sidan. Typ så. Som var rostigt. Alltså om jag ska vara helt ärlig så skulle jag vilja ta bort hela golvet. Det kommer kännas bättre att ta bort golvet. Och lufta allting typ. Kör med luft så att allt skit ramlar. Så du ser ner vad som finns. Sen tvätta det. Och sen rostskydda det. Och måla. Och sen sätta en ny plywood. Då kommer du vara säker 100% på att inget rost, ingenting över hela bussen. Nu vet vi typ inte vad. Alltså plywooden, som sagt, kröp jag in och tittade under. Det var ingenting. Men sen vet man ju typ inte. Jag knackade på det och det var också. Det var bra. Ja, alltså det kan vi väl göra. Vi har ju tiden till att göra det. Ja. Ska vi köra sten, sax, påse eller? Alltså då känner jag ju att det är lite prio. Eftersom att vi går in i augusti så. Ja, det är ju typ bara liksom... Det är ju bara kylan som är ett problem. Men om du ska vara inne i bussen så är det ju väldigt kallt att jobba inne i bussen om du inte har ett golv. För att jag tänker att på vinter sätter vi in element här och värme så att vi kan vara här och jobba. Och vi har bestämt oss för att göra det. Det är det han har gjort nu. Jag har faktiskt inte tittat hur långt han har kommit. Så spännande. Men gud! Vad duktig du är! Shit! Men det ser ju bra ut. Ja, här ser det bra ut. Där ser det inte bra ut. Fast jag tror inte det är så farligt. Alltså det går att slipa och så. Här behöver vi byta. Men det är ju det här måste du byta. Oj, ja, gud ja. Det är bra, det här måste. Men typ det här ser bra ut. Ja, vad duktig han är. Han har tagit bort allt golv. Det vi ska göra nu är ju att kolla de här balkarna som är vid sidan. Och så ska vi ska slippa bort all rost. Och sen ska vi måla dem och vi ska byta ut den balken som är här vid sidan vid dörren. Och likadant precis här. Byta plåten som är här också vid bagageluckan. Så att, ja, men det blir bra. Han är så grym, Ali. Jag ska måla den här bagageluckan en gång till. Vi målade bara den en gång förra gången. Jag tror att många kommer tycka typ vilken skitbuss de har köpt. Det är massa rost överallt och lalalala. Grejen är att med Mercedes-Benz varubussarna så kommer det komma rost. Alltså rost är oundvikligt för att Mercedes-Benz rostskyddar inte underredet på de här bilarna. Så är det med det. Grejen är också att anledningen till att vi valde att bryta upp golvet var för att såklart såg vi att det var ett hål. Men också det var någonting vi har dividerat i sen vi köpte bussen. Vi kände att vi gärna ville veta 100% hur bussen ser ut underifrån.
och hur balkarna är och om det verkligen är någonting liksom om det är någonting vi behöver byta eller laga. Vi har ju liksom svetsare här och möjlighet att svetsa det och byta det, så varför inte kolla? Grejen är också typ att vi känner att vi vill göra ett så grundligt arbete som möjligt. Vi vill liksom inte bara så här riva ut allting i bussen, bygga på väggar, bära in liksom, bygga soffa, bygga säng, in med blommor och textilier och sen bara tuta och köra. Vi vill verkligen gå igenom hela bussen, byta ut allting som är söndrigt och laga och sen börja bygga på. Likadant med liksom motorn och allting. Nu valde ju vi att köra hem vår buss och vi har kört 100 mil och den har gått galant, inga problem. Så att vi vet att motorn är bra, men vi vill också liksom lämna in bilen och göra en full service. Vi vill byta olja, kanske bromsvätska, vi vill byta bromsbeläggen, även om den kanske byttes ganska nyligen. För att vi vet faktiskt inte 100%. Vi fick ju för sig en servicebok. Vi känner lite att vi vill vara på den säkra sidan och verkligen göra en grundlig undersökning på en verkstad på bussen så att vi skapar de bästa förutsättningarna för oss när vi ska ut på vår liksom, jorden runtresa. En sån grej kan ju också minimera kostnaderna i framtiden. Om man inte kollar igenom bussen grundligt, då kanske man står där och helt plötsligt har hela bussen pajat. Vi vill ju liksom göra ett så grundligt arbete som möjligt för att underlätta för oss själva och för att vi vill att vårt hem ska vara det finaste och bästa skicket liksom. Jag har faktiskt inte berättat, men det här är Lucy, min katt. När jag och Ali träffades så hade han ju redan Mio och jag hade Lucy. Och när jag och Ali flyttade ihop så funkade inte Lucy och Mio ihop. Så Lucy fick flytta ut till min mamma. Hon hade ju redan bott här innan. Så hon liksom kände till området och hon kände sig bekväm att vara här och så. Så nu bor Lucy hos min mamma. Jag har ju Mio tatuerat där. Och sen har ni kanske undrat, eller så kanske ni inte har det, men jag har ju att det står Lucy där. Och det här är alltså då Lucy. Vi har precis haft lunch nu och Ali har redan gått ner och fortsatt på golvet. Han ska slipa det nu, de balkarna som var väldigt rostiga. Och jag ska börja skruva på vårt kök. Lite typ orolig, eller inte orolig men jag är lite nervös. Alla ni svenskar vet väl hur det är att skruva en IKEA-möbel. Vi får väl se hur det går. Det var länge sedan man skruvade IKEA-möbel, men det löser man nog. Skål! Det ser som nya. Så coolt! Så himla fint väder så vi tänkte grilla. Så vi ska åka och handla lite grillgrejer. Yes, det är så gott. Ja, vi har typ inte grillat någonting i sommar. Nej. Alltså kolla, den var superfin faktiskt. Ja, den var Den nice. var också superfin, men den är lite ljusare. Ja.
Den var dunder alltså. Alltså kameran gör inte den rättvisa, men vi får titta på den. Kanske zooma den lite. Den var superfin, eller hur? Det sitter inte någon av dem. Men de andra var lite finare. De som var där borta? Ja. Ja, jag tycker också det. Om vi kan köra på dem hade det varit perfekt. Ja, så skulle du lägga den färgen på det så skulle det bli en helt annan vibe. Såklart. För den är ju väldigt randig. Jag tror att det var den jag tittade på internet. Det här. Men samtidigt det kan bli för. Tror vi kör på de här så testar vi vem som passar bäst. God morgon! Ny dag, nya möjligheter och ny arbetsdag. Kajsa är där inne och hon har fått lite sovmorgon. Det förtjänar hon. Hon har jobbat mycket. Jag ska fortsätta med golvet där bak som vi har rivit. Ska vi tvätta bussen underifrån idag? Det är jag väldigt taggad på faktiskt. Är det mer rost så får vi fixa det. Annars så är det jättebra. Så det är det vi ska göra idag. Alla har liksom högtryckstvättat hela undersidan på vår bil. Det är så jävla grymt. Gud vad ren den blev. Shit. Och det här ska ju målas också. Jag är färdig med alla köksskåp. Det ska ju vara massa lådor till också, men jag tror att vi får göra det nästa vecka. Nu tänkte jag fästa bets och lacken som vi köpte på Bauhaus. Jag ska slipa först och sen ska jag testa dem, så det ska bli så spännande. Vi ska ju inte använda de här, det är mer typ det var det vi hade och det är mer för att vi vill hitta färgen. Jag tycker färgen skiljer sig inte jättemycket från liksom, tycker jag. Eller så kanske det gör det. Men jag tror inte det. Oj, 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 det har målat. Ja. Du har testat det. Vad tycker du? Oj. Alltså jag tror ju också, jag vet inte om det här är furu. Men jag tror att de kommer, alltså det kommer bli en annan vibe. När liksom man ser det här mönstret i plywooden. Ja, såklart. Och nu har jag ju bara slipat liksom, det kommer ju bli mycket jämnare i, typ som det här du ser ju. Jag fattar. Strecken liksom. Men vad tycker du då? Alltså, den ser finare ut faktiskt. Jag gillar också den. Den ser lite typ så här, vi vill också ha... Varm.
Ja, och så här marockansk stil. Mm. Och då tror jag den passar bättre. Mörk, tråkig. Ja. Jag gillar också den här. Den heter ju Mahogny. Riktigt nice faktiskt. Ja. Men jag tror också typ så här att man ska göra det på riktigt. Att man köper en riktig skiva plywood, man gör en lucka, man sätter dit köket. Man liksom, alltså man får liksom testa. Det finns ingen stress med luckorna menar jag egentligen. Nej. Man kan ju göra någon lucka och sen skruva fast den när man liksom börjar bli färdig och bara, ja men vad är det här? Jag menar det är så enkelt att byta bets och byta luckor. Ja. Om det är så att man känner att det är fel. Men den var fin också, men jag tror inte att den hade passat i bussen riktigt. Det är liksom Nej, inte det är riktigt lite den för viben mörkt. vi vill ha. Nej, exakt. Det är så svårt typ. Jag har Det är svårt att jättenice. föreställa mig färger så. Men jag tror det blir svårt också för det ska passa med allt annat typ. Och det är svårt att veta nu i förväg när vi inte har några grejer. Så... Men jag tycker att den är Men nice. jag tycker den är riktigt nice. Den här har man sett så många. Alltså, den är vanlig. den är väldigt vanlig. Typ. Den är inte jättevanlig. Så kul att testa lite nytt typ. Nice. Du har varit jätteduktig idag. Kommentera gärna vilken ni tycker är finast. Det hade ju varit roligt att veta vad ni tycker. En annan grej som vi har gjort faktiskt som inte vi har berättat är att vi har sagt upp vår lägenhet. Jag sa ju det för några videos sedan att vi funderade på att säga upp vår lägenhet för att vi ville försöka spara så mycket pengar som möjligt och hitta ett billigare boende. Och vi har gjort det nu. Vi ska faktiskt bo här hos min mamma. Hon är så himla snäll och låter oss bo här. Och det gör att vi kan spara väldigt mycket pengar. Så vi kommer flytta ut i vår lägenhet i slutet på oktober och flytta in här i november. Sen räknar vi att bussen är färdig liksom, så att man kan sova och man kan liksom ha el och så i den i maj. Och då blir det bara 6 månader. Så det känns bra. Det kommer bli väldigt nice att bo här ute också närmare bussen. Det tar ju ändå 40 minuter att köra hit ifrån vår lägenhet ut hit. Vilket gör att vi kan liksom få in mer timmar än bussen. Vi kan liksom gå ut och jobba typ 1 eller 2 timmar om vi har lite tid över. Man liksom inte ligger och köra så himla långt för att komma till bussen. Det som är lite tråkigt är ju då att vi har behövt hitta ett nytt boende till Mio. För att som jag sa så bor ju Lucy här, min katt. Vilket gör att de inte riktigt kan bo ihop. Men han har redan fått ett nytt hem och det känns ju jättetråkigt för oss. För vi älskar ju Mio och han. Det har varit jättejobbigt men också vi ville ju inte att Mio skulle bo i bussen med oss. Det var ju aldrig liksom vår plan. Vi tror inte att Mio hade trivts i bussen. Han har aldrig varit jätteförtjust i att åka bil. Nej, men vi tror helt enkelt inte att det är ett liv för honom. Han har flyttat ut hos en barndomsvän till mig och hennes tjej och de har massa djur och de har ett hus på landet. Jag tror de har typ 10 hektar mark så att han har väldigt mycket plats att röra sig på. Jag tror att han kommer trivas jättebra där. Så att det gör ju också att vi kan åka och hälsa på honom när vi vill och sådär. Så att det känns bra. Såklart att det känns jobbigt men vi vill liksom göra det som är bäst för Mio och inte det som är bäst för oss. Jag tänker nog avsluta den här videon här nu. Nu ska vi njuta av det fina vädret och de sista dagarna på vår semester. Det har varit väldigt mycket jobb den här semestern. Det har varit jätteroligt och det har varit jätteroligt att liksom bara dyka in i det här arbetet med bussen eller i det här projektet och liksom bara gå 100% all in. Men jag tror också att det är viktigt att man ibland stannar upp och känner efter och typ ser och tar in hur långt man har kommit. Så jag tror att det är viktigt att man bara stannar upp och njuter av resan också och att liksom målet inte är det viktiga utan att resan precis är lika viktig som målet. Ute av sommaren nu, det är inte jättelångt kvar tills det är slut. Vi avslutar den här videon för den här veckan så ses vi nästa vecka. Hej då!